Hej och välkommen till dagens hotspot. Idag ska vi fortsätta på vår serie om multikulturalism. Och i dagens program ska vi beröra frågan kring migration. Migration har alltid varit en del av mänsklighetens historia. Ekonomiskt dynamiska områden har alltid dragit till sig människor som söker ett bättre liv. Och oroshärdar får människor att migrera till mer stabila delar av jorden. Frågan kring invandringens volymer och villkor har varit den enskilt mest splittrade frågan inom svensk politik under 2000-talet. Känslovågorna har gått höga, inte bara mellan de politiska partierna, utan även mellan vänner, familj och inte minst inom kyrkan. Vi ska idag försöka göra ett försök att samtala efter bästa förmåga om denna heta fråga. Till min hjälp har jag en politiker och en teolog. Med dagens program gör vi på intet ett anspråk på vad du ska tycka i frågan. Vi försöker bara efter bästa förmåga vända på de olika stenarna som detta svåra ämne medför. Till min hjälp har jag riksdagspolitikern och prästen Hans Eklind och teologen och generalsekreteraren för Svenska Evangeliska Alliansen, Olof Edsinger. Välkommen till dagens program. Hej och välkomna till Hotspot, Hans Eklind och Olof Edsinger. Första gången ni är här. Jajamän, tack. Tackar. Och jag ska börja med dig, Hans Eklind. Du är riksdagsman för Kristdemokraterna. Stämmer. Och du har haft annat yrke tidigare också. Jaha, jag är nybakad, eller nej, kanske man kan säga, men 2018 blev jag riksdagsledamot. Men jag är präst och församlingsledare i Svenska kyrkan. Och vart har du varit präst någonstans? På Väster i Örebro, en församling som heter Längbro församling. Som jag tvingades lite grann lämna i och med att jag blev invald i riksdagen. Det var inte riktigt tanken, ska jag börja att säga, men ja, Gud ger oss nya uppdrag. Vad kul. Och så har vi Olof Edsinger här. Du är ju generaldirektör för Svenska Evangeliska Alliansen. Generalsekreterare, precis. Ja. Men Svenska Evangeliska Alliansen, vi är som en tankesmedja ganska mycket faktiskt. Men vi har också ett par tusen medlemmar och försöker samla kristna från olika delar av kartan i Sverige. Med tydligt fokus på Jesus och Bibeln och missionsuppdraget. Men finns mycket också som samhällsdebattör. Så. Just det. Och idag ska vi ha en samhällsdebatt. Kan man ju säga. Ja, vi ska tala om migrationen. Både från ett praktiskt perspektiv och även ett kyrkligt perspektiv. Vi kommer att använda mest tid till det praktiska. Men jag tänkte att vi faktiskt ska börja i det kyrkliga perspektivet. Och Jesus gav ju den gyllene regeln att vi ska älska vår nästa så som oss själva. Hur är den tillämpbar när det kommer till migration och till bistånd? Vem vill börja? Nej, men jag kan väl säga någonting om det. Det är ju en väldigt viktig grundprincip, och vi ser den i mycket av Jesu undervisning, av hans liknelser, att ta hand om vår nästa på olika sätt. Och det tänker jag en självklar fråga också när vi kopplar det till invandring, till migration, att de människor vi möter behöver vi behandla väl, kärleksfullt. Varje person jag har framför mig har jag så att säga alla goda skäl att visa respekt. Sen vill jag skilja det lite grann från vilka politiska beslut vi fattar. Och det är ju ofta lite olika bord också. Jag sitter väl här i första hand som teolog idag. Men självklart kommer vi diskutera den sakpolitiken. Jag tror att det är ganska viktigt att vi gör en viss skillnad där helt enkelt. Att kyrkans uppdrag att vara en plats där alla är välkomna. Självklart att motverka alla former av främlingsfientlighet och liknande. Allt det är ju för mig kopplat till den gyllene regeln. Så det kan ju vara en start. Det kan vara en start, och jag tänker lite grann när du ställer frågan, så funderar jag så här, ja men för mig, jag, som församlingsherde så hade jag ju då hand om diakonin i församlingen och ansvarade för det, men jag hade ju diakoner då, två stycken, som jobbade rent handfast med det arbetet, dels själva men också att organisera så att andra församlingsbor kunde hjälpa. Diakoni handlar väldigt mycket om att hjälpa, men då kom vi också överens om i vår församling att det här måste vara en hjälp som ges som syftar till att bli överflödig. Alltså det kan inte bara vara att man hjälper för hjälpandes skull, utan det måste finnas en tanke med det också. Och på det viset tänker jag också det här med att den gyllene regeln spelar ju in på migrationspolitiken på så många olika sätt. Men för mig handlar ytterst frågan om hur hjälper jag då bäst? Alltså om vi ska vara
om vi ska vara effektiva, vilket jag tycker alltid borde vara ett mål oberoende av om man är kristen eller inte kristen, så ska vi försöka göra så bra och så mycket som möjligt för den begränsade möjlighet som jag har, antingen via mig som fysisk person eller via de pengar som jag har att förvalta, så ska jag alltid sträva efter att jag hjälper så bra som möjligt. Och det är där någonstans migrationsfrågan kommer in som en, liksom en politisk fråga där vi kan landa som kristna i olika slutsatser. Men att det har ju för mig, jag har aldrig stött på en situation där någon som inte tycker som jag i migrationsfrågan därmed inte tar fasta på gyllene regeln. Men i den praktiska tillämpningen av den gyllene regeln så kan vi ju landa i olika slutsatser kring vad som är bäst för min medmänniska. Jag tror alla har erfarenhet att leva med trasiga människor, kanske som har ett alkoholberoende. Vad är det bästa sättet att hjälpa en missbrukare? Jag själv har som präst fått jobba mycket med missbruksvård. Och det är ju naturligtvis lite individuellt, så det finns inget generellt svar. Men framförallt så är hjälpande ser ju lite annorlunda ut visar vi om jag ska hjälpa en som är en icke-missbrukare. Så att den gyllene regeln, det är en fantastiskt fin regel, men vi måste ju alltid fundera som kristna utifrån ja, men hur gör jag det här praktiskt så bra som möjligt för min medmänniska och för mig själv också. Mm. När vi kommer till migration då, så är ju inte, vi tar ju inte emot som personer människor i Sverige utan som land. Det är ju en stat som gör det. Vad tänker ni kring det? Alltså Sverige har ju ett lutherskt arv och Luther talar ju om tvåregimentsläran. Att kyrkan har en roll och staten har en annan roll och att de egentligen ska blandas ihop. Blandas det ihop tycker ni? Vad kyrkan säger till hur staten ska driva migrationsfrågan, som är det berikande eller är det att man inte egentligen är relevant i sin kritik? Eller? Tvåregimentsläran, nu är jag ju lutheran själv så att, och jag har skrivit en liten mindre grej när jag pluggar om just tvåregimentsläran för jag tyckte den var intressant. Det är ju Guds högra vänstra hand brukar man säga. Så att, vänstra handen handlar mer om skapelsen, den världsliga, och sen har han sin högra hand, det är kyrkan som förkunnar evangeliet, lägger ut Guds ord, fördelar sakramenten och så vidare. Alltså hjälper oss kristna att dels föda kristen tro, det är ju en del i det här, men också att stanna på i den kristna tron, att växa i den kristna tron, det är det andra regimentet. Så det är två regimenter. Men det är ju inte ett förbud, alltså menar jag på. Då har man tolkat tvåregimentsläran fel. Det är inte ett förbud från kyrkan eller kristna att vara engagerade politiskt. Kyrkan ska dock inte, tycker jag, det är min åsikt. Jag mår riktigt illa av när Svenska kyrkan exempelvis håller på med partipolitik. Det kan man göra, men då ska man vara väldigt noggrann med en sak. Då ska man ha en saklig grund i skriften. För mig är Bibeln Guds ord, jag är väldigt gammaldags så. Och Bibeln handlar om Jesus Kristus som frälsare. Det är liksom det yttersta syftet med det, att vi har fått de här skrifterna till oss till del. Om det finns en migrationspolitiskt handlingsprogram i Bibeln, då ska kyrkan kunna göra det. Men det gör det inte. Det finns inget handlingsprogram kring skattepolitik, sjukvårdspolitik eller någonting. Utan det finns en rad olika värderingar. Men det, med det sagt så menar jag på att Svenska kyrkan och andra samfund ska akta sig väldigt mycket, tycker jag, från att säga att migrationspolitiken måste utformas på det här viset för att det ska stämma överens med en kristen tro eller med Bibeln. För det har man inte saklig grund att säga. Däremot kan man ju då argumentera utifrån ett enskilt perspektiv, att jag utifrån mina kristna värderingar, och de hämtas ju från Bibeln, har landat i den här slutsatsen. Men alltså svensk kristenhet skulle jag vilja säga bestämt, som migrationspolitisk talesperson för Kristdemokraterna så är det väldigt många kristna som har hört av sig till mig. Och jag kan säga att de spänner över hela den politiska skalan när det gäller vad som är rätt och fel i det här avseendet. Och det menar jag på att vi som kristna inte ska vara så oroade över. Av det enkla skälet att vi har ingen tydlig linje i Bibeln som hjälper oss och säger att det här är gott, det här är ont, det här är rätt, det här är fel när det gäller migrationspolitiken. Och därför så kan vi landa i olika slutsatser och vi ska inte vara så oroade över det. Det som oroar mig mest är om vi inte kan samtala om varför vi drar olika slutsatser. Men det gör vi ju här samtalar vi om det.
Ja, men precis. Och jag tror just det här att vi får acceptera att olika kristna har olika politiska ståndpunkter, det är något väldigt sunt. Ibland tror jag ändå att vi glömmer bort det, att vi har våra övertygelser som delvis är formade ut från en slags politiskt raster som vi inte kanske tänker på. Den här klassiska höger-vänsterskalan skapar ju också lite olika strategier och olika lösningar på problem. Och ibland tror jag vi, utan att tänka på det, bakar ihop vår teologiska övertygelse med ett slags politiskt tänkande utan att vara medveten om det. Så jag tror att det är väldigt bra att man samtalar igenom vilka strategier är bibliska och vilka faktiskt är mer kopplade till enskildas politiska preferenser. Man kan ju ta ett enkelt exempel med vad är gyllene regeln tillämpad på A-kassan? Är det att man får 100% A-kassa? Självklart skulle de flesta som är mottagare av A-kassa vara väldigt glada för att de får 100%. Men man kan då utan perspektiv säga att det kan ha dåliga effekter på ansvarstagandet, för man har inga incitament att till exempel söka ett jobb. Och än en gång, gyllene regeln skulle kunna leda till ganska olika slutsatser där, men där måste vi erkänna att okej, vår politik skapar faktiskt en ganska stor del av svaret. Jag är ju också uppvuxen i ett luthersk sammanhang. Jag vill inte så där cementera mig i det här med tvåregimentslära i sig, men jag tänker man kan också titta på alternativen, och det är att ett alternativ är ju en hållning där man inte alls engagerar sig i de politiska frågorna. Kyrkan blir ganska isolationistisk. Intressant nog, ganska många som har en sån hållning märker jag är ändå väldigt engagerad just i migrationsfrågan. Och där kan jag se en viss inkonsekvens. Man tycker det är väldigt problematiskt när kyrkan engagerar sig i många olika frågor. Men just den här anser man helt plötsligt är någonting som kyrkan ska vara politisk i. Så det kan man fundera kring. Men sen har vi den andra situationen som är nästan en slags gudstatstänkande. När vi försöker tillämpa Bibelns undervisning som jag ser kanske i första hand för lärjungaskapet. Till att göra staten så kristen som möjligt. Och det tror jag också är en ganska farlig väg. Jag tänker att det är ändå lite olika spelregler. Vad man än kallar det, om man vill använda ordet tvåregimentslära eller inte, det är inte så viktigt för mig. Men att på något vis säga att det finns en rågång här, att det kristna lärjungaskapet, missionen, står under lite andra spelregler än det gemensamma politiska arbetet i ett samhälle. Och det enkla exemplet där är ju också synen på våldsanvändning till exempel. Där det är helt uppenbart att jag som kristen i missionens församlingsbyggandes tjänst inte får använda våld. Men det är faktiskt, tror jag, att det är väldigt sunt att vi har ett våldsmonopol hos polis och liknande i samhället som håller schack på ondskan utifrån de premisserna. Mm. Så jag tänker det är ganska lätt att bara ta ett steg tillbaka och se att om vi breddar frågan blir det ganska självklart att vi måste ha lite olika hållning till också migrationsfrågan utifrån kyrkans och politikens perspektiv. Mm. Jag tycker ju att vi har väldigt mycket kristen idealism, och man har också att lämna över till politiker att ni kan vara pragmatiker, men ni ska följa de idealistiska reglerna, att det skapar väldigt grova förenklingar också. Är det någonting som du har mött, Hans Eklind, att kristna har varit väldigt idealistiska och så ska ni liksom hålla inom de här ramen, annars är ni liksom dåliga politiker, lite onda nästan? Nej, men man kan väl säga så här, att jag möter ju ibland, och det är naturligt i och med att jag är präst, och det är även kristna i riksdagen som har vänt sig till mig i förtroliga samtal, men det man möter, det är ju ibland kristna som ger sig in i politiken och som känner att man nästan måste smutsa ner sig lite grann för att vara i politiken. Och det är ju lite grann så, det är väldigt lätt att sitta på och skåda läktaren och tala om hur killarna ska lira, då kan man vara världsmästare. Men när du kommer ner sen och ska vara med i spelet så är det inte fullt ett, det är inte fullt lika enkelt. Två, du tillhör ett lag, det vill säga det är inte bara du som kan bestämma hur saker och ting ska göra. Och det där måste hänga ihop. Så det är klart att vara idealist, om man har den tryggheten i att man vill liksom bara kunna säga det som... Där det inga kompromisser får vävas in, då är det klart, då är politiken, det ska man inte pyssla med politik. Alltså, för politik handlar väldigt mycket om att kompromissa, och som företrädare för ett litet parti så är det är liksom själva vår existens. Det är att, och ska vi få igenom någonting så måste vi alltid kompromissa. Alltså, så länge du inte har 50%, va, då är du ju nödgad att hitta allianser, och då blir det en kompromiss. Och då kan man naturligtvis fundera, och det finns ju en del sådana, som vi har ju då exempelvis sagt att vi vill
vi pratar med alla i riksdagen, alltså även med Sverigedemokrater. Och det, när Ebba Busch gick ut och som är vår partiledare med det här för snart var det 2 år sedan, då var det ju ett ramaskri kring detta. Och för mig då, som kommer in ny i politiken från att vara i kyrkan, jag tyckte det här var fullständigt logiskt. Alltså för mig är det sandlåda att man inte försöker prata med alla och respekterar alla. Även om jag kan tycka att din åsikt i sak gör mig rent ont i hjärtat att få höra att människor kan tänka så. Men jag måste respektera att det är din tanke. Och sen kan man ju i samtalet då se, kan jag övertyga dig? För mig är det ju så självklart att man jobbar på det viset. Men som kristen så får man ibland stå ut med att Olof är ju inne på det lite grann, typ med A-kassan. Alltså jag menar, här måste vi ju hitta, vi måste ta in andra perspektiv. Arbetslinjen är ju egentligen den som Olof problematiserar med. Får man 100% i A-kassa, då kommer arbetslinjen inte att komma hållas uppe. Och håller vi inte upp arbetslinjen, det vill säga att man hellre arbetar än att man går arbetslös, ja, då får vi inte in skatter och avgifter. Och skatter och avgifter är det som vi behöver för att kunna ha en sjukvård, äldreomsorg och så vidare. Så att det hänger ihop allting inom politiken, och det gör ju att vara idealist, det är bra, de behövs. Som liksom påminner om saker och ting. Men det är, ska man påverka politiken, då är det inte bra alla gånger att vara renodlad idealist. Utan då måste du också kavla upp ärmarna lite grann och smutsa ner och se hur passar det här in i en helhet. Och det är väl ofta det som jag känner att kyrkan brister i, om man ska säga nu, om man ska vara kritisk mot kyrkan som opinionsbildare. Alltså de sätter sig på sina höga pedestaler, precis som om inte exempelvis migrationspolitiken finns i ett sammanhang. Alltså migrationspolitiken hör ihop med, inte minst med integrationsförmågan. Alltså vi kan inte bara prata om migration och sen inte låtsas om att vi har parallellsamhällen, utanförskap, att vi inte har bostäder exempelvis. Ja, men det mest elementära, var ska de bo? Det brukar jag alltid ha som en generalfråga när människor säger så här, vi måste ha en generös migrationspolitik. Okej, så här, var ska de bo? Och så tystnar allting. För att det är en ganska grundläggande egenskap. Och det är klart att om du då som kyrka lägger i migrationspolitiken och säger att vi ska tycka på det här viset, men du har inget svar på frågan, var ska de bo? Då blir ju jag som politiker blir så här, och varför ska jag lyssna på dig? Alltså, för du företräder ju någonting som är praktiskt ogenomförbart. Och politik måste alltid vara praktiskt genomförbart. Annars är ju det bara en massa fina ord som man staplar på varandra. Ja, men jag brukar säga att jag respekterar de flesta ärliga hållningar i den här frågan i grunden. Men idealism i sig, där man inte har något slags ansvar för helheten, den tror jag ändå den blir skadlig för hela frågan. Jag tror faktiskt att många upplever det som en slags backlash i politiken idag, att man har talat väldigt mycket nu om att skruva åt, så att säga, och begränsa. Och jag kan också tycka att retoriken ibland känns väldigt tråkig, för jag önskar fortfarande att det skulle kunna vara en varmare retorik kring invandringen än vi ser hos många politiker. Men vi måste också inse att 1 + 1 = 2, alltså det finns en orsak, en logik i varför man har backat. Jag tror att det var en slags lite grann idealistisk peak där kring 2015 som väldigt mycket kom av sig, där man nästan bara tävlade att bjuda över varandra. Hur generösa kan jag vara? Hur goda kan vi vara? Hur kärleksfulla kan vi vara? Men i och med att det inte var kopplat till konkreta politiska förslag, då fick vi den här backlash. Och när jag tog upp det i en ledartext ganska nyligen också, att vi kan liksom inte backa det bandet, utan vill vi faktiskt på riktigt kunna till exempel få en mer generös invandringspolitik, då är det helt omöjligt utan att göra vår hemläxa kring integrationspolitiken till exempel. Och det handlar inte bara om pengar, för det är också någonting man ofta säger, ja, men vi är ett rikt land. Självklart är vi ett rikt land, men det handlar ju om, har vi lärare så det räcker, har vi sjukvårdspersonal så det räcker, har vi alla möjliga personal, poliser. Jobb till människor. Och jobb. Mm. Så att, som sagt, jag respekterar de flesta hållningar utom den hållningen som säger att det här är enkelt. Mm. Mm. Och det här, och det backlashen vi betalar, nu ska man inte hänga ut enskilda personer, men det är klart att när Fredrik Reinfeldt då säger öppna era hjärtan, och Stefan Löfven säger vi bygger inga murar. Alltså, de antyder ju på något sätt då, genom de här värdeladdade uttalandena, att det här är inga problem. Mm. Och det finns alltså, inga begränsningar. Nej. Och när det då, så det har ju blivit jobbigt tror jag för alla de som ändå, jag menar, det är ändå moderatledaren och socialdemokraternas ledare, de
de samlar rätt många. Jag skulle gärna vilja att vi samlar fler, men de här tillsammans är ju en väldigt stor del av Sveriges befolkning som har de här, som röstar på de här personerna. Och det är klart att den här omsvängningen blir ju jobbigare att göra, att ta till sig, när man har ledare som antyder att nej, men vi kan vara hur generösa som helst i princip, öppna era hjärtan. Det var ett misstag då, det är ett misstag nu, och jag tror att tyvärr så betalar vi fortfarande delvis priset på grund av de här uttalandena. Ja. Jo, och jag tror vi hade fått ett helt annat utfall om de istället hade stått upp och sagt vi vill ha en generös politik kring det här. De nästa 5 åren vill vi ta in så här många. Vi tar de här åtgärderna för att det ska vara möjligt. Vi har de här programmen för att undvika de här problemen. Alltså, då hade man ju gett en slags trovärdighet att vi har löst också stegen på vägen. Mm. Vi har en game plan för det. Ja, då tror jag att det hade fått en helt annan respekt. Inte alls fått den här backlashen. Det hade kanske ändå behövt dras åt en broms. Mm. Men inte den här tydliga backlashen. För nu är ju folk också upplevt att de är svikna. Mm. Och människor som känner sig svikna eller lurade, de är... Det är ganska hårdhudade, så att jag tror ändå att här måste man ändå ge idealismen lite skulden utan att för den skulle förakta hjärtat hos den idealistiska hållningen. För att som sagt, cynismen är ju också tragisk, det är ju det andra diket. Men om man då säger så här, för jag håller med dig nu, och då tänker jag så här. Jag skulle kunna säga också, öppna era hjärtan. Men jag gör det inte ur ett migrationsperspektiv, utan jag gör det faktiskt ur ett integrationsperspektiv. Alltså, om vår förmåga att integrera människor, om den blir bättre, då skapar det utrymme också för en bättre och mer generös då, migrationspolitik. För mig hänger det här ihop. Alltså, och öppna era hjärtan. Ja, för mig som kristdemokrat och som kristen, jag och min hustru, vi ger ju pengar till olika hjälporganisationer varje månad. Det är en del av för mig att öppna era hjärtan. Ja, att vi som ett rikt land, jag har väldigt många fördelar som andra människor inte har. Tack vare att jag faktiskt bara är född i Sverige så har jag kunnat få ta del av och åtnjuta saker och ting som andra bara kan drömma om. Att dela med mig är ju så rimligt, inte bara ur ett kristet perspektiv, men också utifrån att vi har också vi har moraliska skäl, skulle jag vilja säga. Och jag sa redan på 90-talet när jag var politiskt aktiv att vi kommer komma till en punkt i utvecklingen där vi har att välja mellan att antingen importerar vi en del av den fattiga världens fattigdom eller så exporterar vi en del av vår rikedom. Och för mig är ett generöst och effektivt bistånd, det är liksom ett uttryck just för det här, öppna era hjärtan. Men öppna era hjärtan ur ett mer nationellt perspektiv handlar för mig nu, borde handla, tycker jag, för alla om att vi måste få till en bättre integrationspolitik så att vi inte har parallellsamhällen och utanförskap, så att vi slipper få rapporter som visar att det tar 20 år för hälften av alla de som kommer från Mellanöstern att bli självförsörjande. Det vill säga efter 20 år i Sverige så är hälften fortfarande beroende av bidrag för att kunna leva i Sverige. Och det här gör ju någonting med de här personerna, att de inte kan få komma i arbete, skaffa sig en egen inkomst, alltså självkänsla överhuvudtaget. Men det gör ju också någonting med våran egen ekonomi. Det är klart att om vi måste kanalisera pengar till bidrag för människor som kommer hit, då kommer det att ta pengar från andra saker som vi menar är viktiga och riktiga att utföra. Så att det finns ju, öppna era hjärtan, den är inte överspelad, men Reinfeldt använder det på ett område som var helt fel. Han borde ha sagt öppna era hjärtan på integrationsområdet och säger vi måste bli bättre på att integrera människor så att vi håller ihop samhällsgemenskapen i Sverige, det vill säga att den ska gälla alla. Vi vill inte ha parallellsamhällen, utanförskap och utsatthet. Men där är vi inte än, för integrationspolitiken i Sverige, den är inte bra. Nej, så vi har tagit emot folk, men vi har inte tagit ansvar för dem när de väl är här. Det är som skaffar väldigt många barn men inte kan ta hand om sen. Välkommen hit, välkommen hem. Det är två skilda saker. Ja, just det. Att säga välkommen hit i Sverige, det tycks folk kunna göra väldigt lättvindigt ibland. Mm. Men jag vill också kunna säga välkommen hem. Och då måste man också lära sig, vad är Sverige? Att man tar seden dit man kommer. För det handlar ju inte bara om de som kommer, utan det handlar också om deras barn. Alltså växer man upp i ett område där det är väldigt hög arbetslöshet så blir det en väldigt destruktiv miljö för nästa generation att växa upp i och lätt hamnar i destruktiva beteenden. Absolut, och det är ju mycket av de här problemen vi ser med gängkriminalitet och många sådana saker. Det handlar ju också mycket om en andra generation. Så det är helt enkelt integrationsfrågan som är nyckeln. Och jag ser ingen som helst skäl att misstänkliggöra med genomsnittsinvandraren för att vara mer liksom belastad brottsligt. Utan det är ju just
För att vi har misslyckats här, som särskilt andra och tredje generationen ofta kan dras in i det och liknande. Men jag tänker också viktigt att säga att det finns ju många, alltså migrationspolitiken i sig är ju ett brett område. Jag menar, vi kan hjälpa på så många olika sätt och ibland stirrar vi oss blinda på precis de som står precis vid vår tröskel. Och det är på ett sätt naturligt. Det är ju självklart att man måste bemöta den som står utanför ens egen dörr på ett särskilt sätt. Men för mig att ha någon slags ansvarsfull, faktiskt också kristlig migrationspolitik skulle ju snarare faktiskt vara att kanske styra över att se lite mer av det här med kvotflyktingar. De allra sämst ställda, de som inte ens kan ta sig hit. Vi har klar övervikt av män i ganska stora grupper, vilket innebär att kvinnorna finns kvar. Men de har det kanske sannolikt ännu mycket sämre. Alltså det finns så många parametrar. Och även där, det är bland därför jag säger det här, att jag kan respektera många hållningar, men inte att det här är en enkel fråga. Vi har katastrofbistånd, som vi vet att det finns oerhörda behov. En enda ensamkommande flyktingpojke kostade över 2000 per dygn på HVB-hem. Bara alltså innan man har börjat med någonting, bara för mat och husrum så att säga. 200 personer i ett flyktingläger skulle kunna få mat och husrum. Självklart inte enligt svensk standard, men ändå extremt basalt. 10 kronor per dygn kostar. Det ställer till proportioner. Okej, det är naturligtvis fantastiskt att vi kan hjälpa den här personen, men då har vi dels ett system som kräver en ganska komplex boendeform. Menar, det ska inte behövas HVB-hem för alla dessa personer egentligen. Men på ett år så rusar det iväg till hundratusentals kronor. Och att bara se hur enormt mycket vi kan göra för de pengarna på plats. Jag tycker att man måste få väcka den frågan. Mm. Är det rimliga proportioner? Och det handlar inte... Det är så mycket man tillskrivs när man liksom börjar problematisera och nysta i frågorna, men det är precis ett sånt vuxet samtal man måste ha. Vad är strategiskt rätt? Sen ska kyrkan alltid ägna sig åt barmhärtighetstjänst, åt kristen mission, men än en gång, det är inte statens... Liksom. Men jag tänker på kyrkan har ju varit involverad i mission i hundratals år. Vi har ju det här perspektivet genom våra nätverk. Vare sig det är Svenska kyrkan eller frikyrkorna så har vi ju nätverk ute i världen och jobbat. Varför har inte vi bidragit med det perspektivet att det finns alternativkostnader? Vi kunde ha lagt de här pengarna just i närområdet och också vad händer efter krisen? Om man nu tömmer människor på välutbildade människor, vilka ska bygga upp landet? Alltså bidrar vi till en brain drain i väldigt sköra stater? Ja, men absolut. Och det där är en oerhört intressant fråga. Jag, precis som Olof, också brottas med det här. Så när jag går in i politiken nu, och jag menar, jag hade ju världens bästa jobb som församlingsherde och präst, så att egentligen så kände jag så, okej. Men om jag nu ska gå in i politiken så var min tanke så, men då måste jag göra det på ett meningsfullt sätt. Och meningsfullt för mig det är att den insats jag gör i Sveriges riksdag, den skulle leda till att livet blir lite lättare att leva, både för mig och andra. Så den frågan som jag hela tiden brottas med, det är ju den Olof ger uttryck för. Alltså, hur gör jag detta bäst? Alltså, att vi som kristna har en kallelse att lindra andlig och social nöd. Det har kristna och det har kyrkan. Och det får ju naturligtvis också politiska konsekvenser, för det är rimligt att vi ska hjälpa. Men hur gör vi det då bäst? Det är ju den frågan vi måste ställa oss. Och för mig är det en gåta. Och det har det varit när jag har suttit där som församlingsherde och lyssnat på politiken och den politiska debatten, så har det varit en gåta att man inte ser den här problematiken. Det vill säga HVB-hem plus 2000 kronor. En lärarlön i Afghanistan plus 900 kronor i månaden. Alltså det är mer än två månadslöner för en lärare i Afghanistan som en enskild individ kostar per dygn i Sverige. Alltså den jämförelsen är ju högst relevant, för jag är ju otroligt mån om, och det svenska biståndet utsätts just nu för ett krypskytte utav en del politiska partier, och jag är livrädd för att vi sluter våra hjärtan när det gäller just det, därför att vi kan göra så ofantligt mycket för att förbättra situationen för människor. För att för mig är det inte så, jag håller med Olof, att knacka någon på min dörr så är det ju ett annat möte som sker med den som när jag öppnar dörren. Men min bestämda tro är ju att alla människor är skapade av Gud själv. Alltså det är mina syskon, mina systrar och bröder, även fast jag inte vet vilka de är. Och de som har det allra sämst ställt,
Och nu hoppas jag att alla som ser det här programmet ska komma ihåg en sak. De som är allra värst ute, det är inte de som kommer till Sverige. Alltså, punkt. Och det här med kvotflyktingar som Olof lyfter, det är också en fråga som jag också funderar väldigt mycket över. Därför att det är ju UNHCR, alltså FNs flyktingorgan, som hjälper till med att plocka ut då kvotflyktingar. Och då når man verkligen människor som har hamnat i läger, därför att de har inte resurser, kontakter att ta sig till Sverige. De här är väldigt illa däran, de här personerna. Så kvotflyktingar för mig är ju mer självklart, om jag ska vara ärlig, att vi i Sverige ska ta emot, än alla dessa människor som kommer och knackar på vår dörr. Därför vi ska också komma ihåg det, att asylrätten är... Alltså, om vi förstår asylrätten som den var menad att fungera, så är det som så att jag beger mig som flykting då till ett, när jag kommer till första säkra land, där söker jag asyl. Så i den bemärkelsen kan man faktiskt säga att vi har ett antal migranter som kommer till Sverige, för det är ytterst få som kommer direkt till Sverige, utan de beger sig genom säkert land efter säkert land efter säkert land efter säkert land för att knacka på våran dörr. Och det här är en jättekomplex fråga. Men alltså, jag skulle vilja se att vi i migrationspolitisk debatt funderar över, är det inte kanske så att det är kvotflyktingar som vi ska vara extra rädda om och ta ett väldigt stort ansvar för? Men de som kommer till vårt land, ja, de har ju faktiskt valt bort ett antal säkra länder för att komma just till vårt land. Och då är frågan, vad är pull-effekten som det kallas? Alltså, vad är tilldragningsskälet till varför väljer man Sverige? Ja, ett skäl har jag väldigt stor respekt för, och det är ju att det finns en hög diaspora i Sverige. Det vill säga att vi har väldigt många som kommer från ett annat land i Sverige. Sen 2002 så har Sveriges befolkning vuxit med 1,4 miljoner personer. 92% av dessa 1,4 miljoner personer är utrikesfödda eller födda av utrikesfödda föräldrar här i Sverige. Det är alltså en samhällsomvandling som saknar motstycke. Och det är klart, har vi en sån hög diaspora, så är det ganska rimligt att om man är somalier, om man vet att det finns väldigt många somalier i Sverige, ja, men då finns det en trygghet i att bege sig just i Sverige, för det finns personer från ursprungslandet där. Och släktingar. Det kan jag köpa att det är en pull-effekt. Det är ganska gjuten. Jag skulle också som svensk, om jag var tvungen att bege mig bort från Sverige, se att det finns en fördel i att det finns många svenskar i ett visst land. Att då känns det mer attraktivt. Det andra saken är ju vårt välfärdssystem. Alltså du får väldigt bra förutsättningar i Sverige. Och det är klart att då gör inga problem att folk vill ha det. Jag skulle också välja det som person, om jag skulle välja mellan olika länder, att det jag får det bäst, ja, men då känns väl det mest aptitligt. Men om vi vill få ner söktrycket i Sverige, ja, då måste man också som kristen fundera över, som politiker då, kristen politiker fundera över, ja, men då måste jag ju se över de här välfärdssystemen. Jag var inne på A-kassan förut, ja, men det handlar ju om andra då, bidrag och ersättningar. Hur kan vi utforma dem så att de är kompatibla med vår omvärld? Alltså, hur ser det ut i andra länder? Men också samtidigt att det leder till att människor som kommer till Sverige alltid ska känna att arbete lönar sig framför att leva sitt liv på bidrag. Och idag har vi ett bidragssystem som gör att det är ibland faktiskt en ren ekonomisk förlust för en person som kommer till Sverige att ta ett lågbetalt jobb, visar vi, att gå arbetslös. Och det, ja, så det finns många sådana här svåra frågor som jag som kristen... Och det motverkar ju integrationen också, man inte får ett jobb. Ja, det gör det absolut. Den stora frågan är, och den tycker jag att Olof har lyft fram på ett bra sätt, alltså, vi måste ställa oss frågan, hur gör vi detta bäst? Mm. Alltså, de goda intentionerna tror inte jag skiljer kristna åt. Det är snarare vad vi landar i, vad som är det mest effektiva sättet att komma från den här teoretiska tanken till den praktiska verkligheten. Där kan vi skilja oss åt. Men då tycker jag att då ska vi ha ett samtal om de här alternativen, utan att vi så att säga stigmatiserar varandra. Typ som att, ja, men då är du ond om inte du tycker som jag. Så är det inte. Nej, men det handlar både om integrationsperspektivet. Det handlar också om någon slags legitimitet. Man brukar ta om samhällskontraktet. Det som måste vi genomföra sådana här förändringar på demokratisk väg. Det måste finnas ett stöd för i befolkningen. Det kan man tycka vad man vill om då, hur opinionens vindar går. Men vi måste någonstans ändå anpassa oss lite grann till vad vi har täckning för. Och politikerna måste göra det framförallt. Mm. Sen kan kyrkan vara en profetisk röst att utmana majoriteten. Det har jag inte något problem med. Men då är det inte bara som att tävla om vem som bjuder högst. Utan
vem som har lösningar som kan skapa en sån generös hållning. Yes. Det är också väldigt rimligt att till exempel en fattig pensionär i Sverige som har betalt skatt i hela sitt liv känner att det blir konstigt om man kan lite grann komma från sidan av utan att ha varit en del av det projektet och få samma eller kanske till ännu bättre förutsättningar. Och för mig är inte det att vara ogin. Det handlar om att om allt för stor grupp i Sverige som faktiskt ser sig som bärare av det här samhället sen kanske flera generationer, definitivt sitt eget liv, om de inte tycker att systemet levererar så att säga, så får vi också ett demokratiproblem. Ja. Och som sagt, det där kan man kan raljera och där tycka att folk är snåla och ogina, men jag menar, titta fattigpensionären rakt i ögonen och säg det, att det är bara du som är grinig. Jag tycker det blir också, det blir oschysst, man spelar på oschysst sätt. Ska vi tänka strategiskt kring det här migrationsarbetet så vi vet att det är enorma behov kring katastrofbistånd till exempel. Ofta också vid stora katastrofer som man har givarkonferenser och det lovas mycket och inte alltid levereras så mycket. Det är ingen tvekan att vi kan göra enormt viktiga insatser där på en väldigt grundläggande nivå. Och att åtminstone pröva tanken om man ska styra om lite mer så att vi har mer av kvotflyktingar, de vi vet verkligen har akut hjälp, de som har genuina asylskäl. Självklart det här som vi har talat mycket om i kristenheten med kristna konvertiter där ju Migrationsverket agerar orättfärdigt menar jag. För mig är inte det någon som helst konflikt att ta den fighten och att också kunna säga att nej, men det kanske är rimligt att vi styr om ändå en del av ekonomin här till att faktiskt gå till de som har det allra sämst ställt och som ofta inte har en chans att ta sig hit till Sverige. Det där som Olof säger nu, det är faktiskt någonting som jag lever i. Alltså jag slåss ju stenhårt för konvertiternas möjlighet att få en rättssäker process. För den är undermålig, alltså själva processen där man ställer och har ställt en enorm massa kunskapsfrågor till en konvertit. När alla vi som är kristna vet att jag är ju inte kristen därför att jag vet att det finns 66 böcker i Bibeln. Alltså jag är ju kristen därför jag tror att Jesus Kristus, han är inte död, han lever. Graven är tom. Alltså det är ju liksom själva relationen med den uppståndne Kristus som gör att jag är kristen. Och så har vi då en process inom när man ska värdera huruvida en person har konverterat eller inte som är rent kunskapsbaserad i stora stycken. Alltså det är förkastligt och där har jag då krävt att pastorers och prästers intyg, alltså de här människorna har jag ju levt nära med de här konvertiterna. Jag är som präst höll jag på att säga, proffs på tro. Om det är någonting jag är proffs på så är det tro. Men då vet jag ju också att när en präst eller pastor skriver ett intyg till en konvertit som för att ja, den här personen har konverterat, då tillvitas det där intyget i princip noll betydelse. För mig är det en gåta att man underkänner liksom experternas utlåtande om huruvida en konversion är genuin eller inte. Jag har varit med om människor som har knackat på hos mig på pastorsexpeditionen och sagt att jag vill bli döpt. Och då har jag sagt, ja men vad fint, men då ska vi prata om den kristna tron först. Ja, då är de inte intresserade. Så att det är klart att det finns konversioner som är genomfalska. Det handlar bara om att få skyddsskäl. Men så att, alltså, det finns ju undersökningar, Olof är inne på det, jag tycker det är viktigt att säga det. Att det finns ju nu undersökningar som visar att mer än hälften av Sveriges befolkning vill att vi minskar invandringen till Sverige. Jag är oerhört tydlig med att jag tror inte för en sekund att det här handlar om att mer än hälften av svenska folket har blivit rasister eller människofientliga eller att det brister i generositet. Det är faktiskt inte det som ligger bakom de siffrorna, utan det är samhällskontraktet. Det vill säga, man ser att vi klarar inte av att härbärgera och inkludera de här människorna som kommer till oss på ett bra sätt. Då kan vi inte bara fylla på med ännu fler. Alltså, den politiken som Reinfeldt och Löfven och de har fört, den har ju misslyckats. Då är det ju inte mer av samma politik som är lösningen. Så att säga. Det är snarast det som de här undersökningarna ger uttryck för. Du sitter ju i riksdagen. Ja. Och du vet ju varför man då fortsätter att fylla på. Vad är orsaken? Varför fortsätter man fylla på när man inte kan ta hand om människor och integrera dem? Och vi ser att problemen växer. Ett svar är tyvärr, skulle jag vilja säga, oförmågan SD är ett skäl. Om jag nu ska vara brutal ärlig. Alltså, jag har märkt att det har minskat med tiden. Det vill säga att
politiska partier som tidigare har sagt att allt vad SD tycker det är ju fel och det är ju rasistiskt och så vidare. Så börjar man själv liksom inse att ja, men en del av de där analyserna var nog faktiskt ganska korrekta. Då blir det ju väldigt svårt att inta samma position själv. Men det börjar ju så sakteliga nu vittra sönder, och där menar jag på att konvertitfrågan var en av de frågorna som faktiskt banade väg för detta. Därför att de enda två partierna som stöttade mig när jag ville att man skulle se över processen kring konvertiter, det var Vänsterpartiet och Sverigedemokraterna, vilket fascinerade jättemånga. Och då fick jag en fråga från en minister på en kvällstillställning om att, men hur fick du med dig Sverigedemokraterna på det här? Och jag tittade på honom och så sa, ja, jag pratar med dem. Alltså, så att jag tror att vi har börjat få en mer och mer nykter migrationspolitik och diskussion kring migrationen, tack vare att vi inser att vi kan inte liksom vägra diskutera frågor bara för att Sverigedemokraterna tycker de är viktiga. Det är likadant så här med hjälp i närområdet. Alf Svensson, som var partiledare för Kristdemokraterna, han var biståndsminister. Han valde den portföljen när han satte sig i Carl Bildt-regeringen. Och det säger någonting om kristdemokratin, att bistånd är jätteviktigt. Men på 90-talet var det ju ingen som tyckte att det var konstigt att resonera om att hjälp i närområdet är väldigt viktigt, för att då kan vi hjälpa många fler. Men sen kom ju då en viss Jimmy Åkesson in på arenan och började säga att nej, vi ska hjälpa i närområdet, för då kan vi hjälpa många fler. Och helt plötsligt så blev det nästan problematiskt att säga att vi ska ju... Utifrån det här, hur hjälper vi bäst? Ja, jag håller ju med Olof. Det är ju också min matematiska konklusion. Den är ju den att ska vi hjälpa så många som möjligt, då är det bäst att se till att vi hjälper människor i närområdet. Är det fel? Nej, det kan det aldrig vara. Utesluter det att vi tar emot människor till Sverige? Nej, det behöver absolut inte göra. Men däremot så måste vi hela tiden fundera över det. Hur hjälper jag då bäst? Vi vet alltså att samtidigt som vi har tagit emot 1,4 miljoner, varav 92% är utrikesfödda, från 2002 till 2020 var det, de här siffrorna kommer från. Så har Yale University konstaterat att under det här århundradet förväntas 1,4 miljarder personer migrera. 1,4 miljarder, det är så otroligt stora siffror så det är svårt att ta in. Men det man kan konstatera att även om Sverige nu har liksom tagit emot väldigt många personer hit till vårt land, så har ju inte antalet flyktingar och migranter minskat, utan det ökar hela tiden. Så invandring till Sverige, menar jag på, för mig är det enkelt, jag säger, det är inte lösningen. Det kan vara en nödvändighet utifrån att vi måste skydda människor som faktiskt flyr för sina liv och så vidare. Det tycker jag är rimligt att man också är väldigt tydlig med. Men det andra delen, det är ju att vi måste ju se över hur kan vi göra det möjligt för människor att stanna i sina ursprungsländer och känna ett hopp att ja, men jag är kvar här, för jag kan få ett bra liv här också. Det är ju det enda sättet om vi ska stoppa migrationen. Och då måste vi vara väldigt tydliga, tycker jag, med att vi måste ha ett generöst och effektivt bistånd även framgent från svensk sida för att skapa det här hoppet. Och också vilket sorts bistånd? Ja, men det kanske inte bara är givet, utan kanske framförallt också bygga upp näringsliv och institutioner, ja, och sådana saker som att länderna blir stabila. Och det här är ju lite grann det dystra faset. Jag tänker 70-80-talet så öste man pengar i bistånd utöver världen, men ganska ofta höll man ju diktatorer under armarna genom att ganska kravlösa stora block grants på något vis. Så att det är precis den här verksamheten som kan hjälpa. I Europa har vi också låsningen kring migrationspolitiken. Det måste jag också vara ärlig med att säga att det finns låsningar på EU-nivå som skapar stora problem här. Som gör att det så att säga, är allt annat än idealiskt läge, om man säger så. Men för mig är det här, för att gå tillbaka till det kristna perspektivet, för mig är det här en jättesporre till faktiskt kristen mission. För klassisk kristen mission är holistisk. Man bygger skola, kyrka och sjukhus och liksom tänker helhet. Och när jag tänker vad jag vill ge mina pengar till, så ger jag med stor glädje till internationell mission. Mycket kopplat till det här, för att definitivt om människor får en personlig tro på Jesus, vi vet att även det får stora, viktiga konsekvenser för hela livet, men också för hela samhället i förlängningen. Så jag skäms inte för att säga det, att alltså en kristen så tror jag att den internationella missionsarbetet som vi har, det är vårt kanske främsta bidrag också till de här frågorna. Och sen har vi också en mission idag som lagt till en sak, och det är jobbskapande. Det ser ju väldigt många missionsarbetare som säger att vi måste skapa jobb och därmed också ge ungdomarna hopp att stanna kvar i sina länder.
Så är det. Det är så roligt när du säger det, Olof. Det här vet ju inte du om. Men i morse så hade ju kristna gruppen i riksdagen. Vi umgås ju digitalt. Ja. Och vi har ju Niklas Pienso som en av våra kaplaner. Han säger ungefär exakt det du sa nu. Nämligen att när kristna då missionerade, då, ja, man byggde kyrka. Men sen var det skola och ett sjukhus. Mm. Alltså den här kropp, själ och ande var ju han i och för sig ute efter då, en predikan. Men det stämmer ju. Alltså det här är ju så oerhört logiskt utifrån ett kristet perspektiv. Mm. Jag tänker också att vi var inne på varför man har drivit en väldigt stor migrationspolitik. Finns det också olika särintressen? Alltså arbetsgivare som vill billig arbetskraft. Du kan ha också politiska partier där man kanske då i stora del röstar på vänstersidan när man kommer i alla fall i början, tills man kanske fått med ett etablerat liv. Även kyrkorna kan ha en viss intresse att vi har en döende kyrka här ute i norra Värmland och nu kommer in massor med nya människor som då blir kristna. Att det finns också massor med särintressegrupper som har pushat på det här. Ja, alltså jag på sitt sätt svarar jag, men när det gäller arbetskraftsinvandringen så har vi ju naturligtvis ett behov av arbetskraft utifrån. Det är ju en grundläggande skäl till varför vi har en arbetskraftsinvandring. Det som är så vrickat i Sverige är att vi skiljer inte på vilken typ av arbetskraftsinvandring som kommer till Sverige. Det vill säga, vi behöver naturligtvis spetskompetens. Vi har bristyrken i Sverige, det vill säga att vi inte har egen arbetskraft. Det är ju fantastiskt om man kan fylla på med arbetskraft utifrån. Kruxet med den svenska arbetskraftsinvandringen, det är ju att den är ju mångt mycket utgörs av arbetskraft som vi faktiskt har egna arbetslösa, men arbetsföra personer som kan sköta det jobbet. Så det är det som är grundproblemet där. Sen tänker jag att det som alltså det är mer den svenska självbilden, alltså som den humanitära stormakten, alltså som har spelat oss lite grann ett spratt. Det vill säga att vi ska vara bäst i klassen i allting. Lite hybris då. Och då är ju bäst i klassen, och vill jag gärna vara, men då ska det vara hållbart långsiktigt och det ska vara det bästa möjliga alternativet. Vi tillhör ju Sverige också en av de största biståndsgivarna i världen. Det ska vi vara väldigt glada och stolta över, tycker jag. Samtidigt så måste vi då kunna problematisera biståndet, därför att vi vet att mycket av det bistånd som vi ger fungerar inte. Så jag har ju försökt ge mig in lite grann i biståndsdebatt genom att säga lite Donald Trump-aktigt. Alltså, finns det inte kristna andra organisationer som redan finns där i det området där vi vill hjälpa, som har upparbetade kontaktnät, som vet exakt vad det är som behövs just nu och där det inte försvinner en massa pengar i mellanled. Alltså, och jag ska väl säga, jag har gått in nu som styrelseledamot i Lepra-missionen, ett uppdrag som jag är otroligt stolt över. Och ett skäl till varför jag är väldigt stolt över det är att overheadkostnaderna, alltså de kostnader som Lepra-missionen har, om du ger en 100-lapp till Lepra-missionen, hur mycket pengar utav den 100-appen går vidare till de som vi faktiskt Lepra-missionen vill hjälpa och anser sig kunna hjälpa? Ja, när det gäller Lepra-missionen så är det över 90% som går till de leprasjuka. Och då blir jag stolt över att få vara del av ett sånt viktigt arbete. Så att, ja, nej, jag tror att jag skulle nog säga mer att det är den svenska självbilden som på något sätt har spelat oss ett spratt. Att vi tror att vi måste vara hela världens samvete. Sverige ska hjälpa utifrån sin förmåga. Alltså för mig är det rimliga. Därför då kan vi bibehålla det här samhällskontraktet så att inte det går sönder. Vi måste också kunna hjälpa svenska människor som bor här i Sverige, som betalar skatt och avgifter. Det är ju en form av försäkring. Så om jag blir cancersjuk, då ska inte jag behöva stå i en vårdkö. Vi har människor som har dött i vårdkön på grund av att de inte har fått vård i tid. Och jag brukar tänka ibland på alla hemlösa. Vi har människor som ligger på gatorna, sover på nätterna ute i kylan och vi tar inte hand om dem. Vi har vår nästa väldigt nära oss. Men jag skulle vilja också fråga så här, ska vi inte vara väldigt glada också att många människor vill komma till Sverige och bidra till det här landet? Och det finns ju väldigt många som har invandrat hit som är väldigt stolta att tillhöra Sverige. De är ju mer svenska än svenskarna ibland liksom, för jag känner ju flera som invandrare. De är ju så otroligt glada i Sverige så det finns inte. Och också vad det skapar av kontaktnät och affärsnätverk ute i världen. Nej, men jag, vi ser den sidan också. Jag skulle vilja säga att jag är i grunden positiv till invandring. Jag är jätteglad att vi har kunnat integrera så många som vi har gjort. Jag är också stolt över tanken på Sverige som en moralisk stormakt. Mitt problem är när man
använder de begreppen utan att ha täckning för sina ord, alltså där man inte har en strategi bakom dem. Man kan helt enkelt inte vara en moralisk stormakt bara genom att tycka bra saker. Man måste också visa hur det ska gå till. Och där är det någonting som, inte på alla områden, men på vissa områden så släpar det efter. Alltså det är egentligen det som är min grundpoäng nu, att jag vill att vi ska vara förtjänt av ett gott rykte. Sen ingår det lite i svenska självbilden också att man till exempel inte vill kännas vid kyrkornas insatser, och det är ju en del av problemet som jag kan se som kristen också, att vi behandlas ganska styvmoderligt. Pågående pandemi är ju ett praktexempel på det, hur man gång på gång liksom osynliggör kyrkornas unika situation också med religionsfrihet och liknande. Men det får vi ju räkna med också som kristna. Vi kan inte vänta på att vi ska få applåder bara av alla, utan vi ska ju fortsätta sträva på och i det lilla ägna oss åt diakoni och lokala församlingar, mission över hela världen och så vidare. Men som sagt, problemet är ju att retoriken inte saknar täckning. Problemet för mig är idealismen och fulstämplingen av alla som ställer faktiskt kritiska motfrågor. Men målet för oss alla måste ju vara att ta fram en strategi som gör det möjligt att göra så stor nytta som möjligt. Och då tror jag att en del i det kommer vara att vi behöver fördela om. Att lite mer hjälp på plats och lite tydligare kriterier för vilka vi ska ta in här. Och jag har nämnt kvotflyktingar som ett exempel. Men jag brukar också ställa den retoriska frågan, är välfärdsstaten ond? För ibland så får jag liksom den känslan att man bara betraktas som egoist om man vill värna välfärdsstaten. För det finns ett ideal nu att vi ska bara vara one big happy family över hela jorden, ett globalt perspektiv. Och sen så ser vi att alternativet till välfärdsstaten, historiskt, det är ju inte någon global sammanhållning, utan det är ju byagemenskap eller klanstrukturer. Och det behöver inte vara fel, men det är för mig ett steg tillbaka. Så även där finns en idealism. Alltså, bara titta på när coronapandemin slog mot Europa. Hela EU liksom skälvde ju och liksom alla gick tillbaka till sina nationella intressen. Så vi ska nog liksom, än en gång, det blir naivt tro att vi bara kan bredda och tänka att jag har samma ansvar för svenska pensionärer som portugisiska pensionärer. Alltså, nej, men vi måste ha ett samhällskontrakt där vi ändå ger en särställning till de som betalar skatt och som också är med och röstar fram en politik som de tror på. Får jag fråga Hans, är det lite ett elitistiskt projekt också? Alltså, du är ju politiker, ni rör er med varandra, ni åker till New York, ni är globalister och nu verkligen spär jag på här. Alla känner igen dig, men... Men alltså det är mycket av er värld ändå, ni är i Bryssel, liksom ni känner människor över hela världen. Men en vanlig person som bor någonstans känner sin by och sin stad, sitt närområde. Och att det är ett gap här emellan när vi pratar om den här frågan. Nej, men, ja, det är ju många debattörer som har påpekat det, att de mest flåshurtiga agitatorerna för en generös migrationspolitik, de bor ju inte i de parallellsamhällena som tyvärr är ett resultat av att vi har låtit för många komma in till Sverige utifrån den förmåga vi har att integrera människor. Och när man bortser från det så alltså man använder sig av väldigt humanistiska, fina begrepp. Man staplar dem på varann. Men när du börjar skrapa på det där och ser, men vad har du, ja, strategin som Olof säger, men hur ska det gå till då? Alltså, var ska de bo? När man inte ens har svar på den frågan, då tycker jag någonstans att då är det rimligt utifrån en kristen omtanke också att ställa frågan, ursäkta, men nu vill inte jag lyssna längre, för att den här grundläggande frågorna måste du kunna besvara. Annars blir du möjligtvis en ganska skicklig idealist, men du har ju noll praktisk betydelse för hur samhället kommer att utvecklas. Jag är också grunden för invandring. Alltså jag tycker det är positivt med invandring så länge den anpassas till vår förmåga att integrera. Alltså för mig är det igen, välkommen hit och välkommen hem, det är två skilda saker. Och jag menar, välkommen hem inkluderar ju att du lär dig språket, hur Sverige fungerar, att du tar seden dit du kommer. Att du också ser till att du skapar alla möjligheter för dig själv att bli anställd, det vill säga komma i egen försörjning. Det finns ju en rad olika saker som är en del av att bli en del av Sverige på riktigt. Och jag menar, det är ju där migrationsdebatten tror jag kommer
allt mer att svänga till, alltså integrationen. Jag hoppas verkligen att jag får rätt i det. För nu vet vi att 2022 kan svenska folket gå till val, och då kan man välja mellan ett antal partier som tycker att nej, men vi kan fortsätta med generös migrationspolitik, det vill säga samma politik som har lett till problem, vi fortsätter med den och lite mer av den till och med i vissa lägen. Och sen finns det ett alternativ, så här, nej, vi måste ha en stram migrationspolitik. Men det jag då är väldigt mån om utifrån mitt kristna perspektiv, det är att säga väldigt tydligt att när jag argumenterar för en stram migrationspolitik, så är det inte utifrån att det är liksom ett överordnat mål, utan det är en konsekvens av de problem som vi brottas med. Och jag vill verkligen att Sverige ska hänga ihop. Paulus skriver till Timoteus så här i ett av sina två brev, så skriver han så här att den som inte kan ta hand om sin familj ska inte börja ta hand om församlingarna. Så att, och det har ingenting med migrationspolitik att göra. Det är ett rent pastoralt brev och det är pastoralt uppdrag. Men för mig är det samma sätt att tänka. Alltså, vi måste också kunna ta hand om vår svenska befolkning, alltså de som är här, innan vi liksom börjar lösa problemen för andra människor. Och genom att de ska få komma hit. Då måste vi hela tiden ha en balans. Alltså, tar vi emot kvotflyktingar, som jag tycker precis som Olof, för jag har 110% för det. Säg att vår politik är 5000 om året. Ja, men då måste vi ha en strategi också. De 5000 personer som kommer hit ska inte bara få komma hit, de ska få komma hem. Hur hjälper vi dem med svenska och alltihop det här, de här olika delarna? Då kan det här bli riktigt bra. Invandring kan till och med berika oss. Alltså, jag ser ju det som en möjlighet att berika Sverige. Men inte med parallellsamhällen, utanförskap och gängkriminalitet och klaner och hedersvåld. Mm. Det är inte berikande för fem öre. Olof, får jag bara ställa en sista fråga här. Vi ska gå mot landning. Vi har ju varit, som ni uttrycker det, kanske då i ett dike. Och är vi gå på vägen nu, eller springer vi över i andra diket där allting blir väldigt negativt och en väldigt negativ ton kring migration och invandring? Jag tror att vi tyvärr har blivit lite grann i det diket. Alltså, om man enkelt, jag har sagt att vi har gått lite grann från idealist till cynism. Mm. Och det beklagar jag. Min poäng är väl egentligen att vägen tillbaka, upp på vägen, den kan bara gå via konkreta politiska förslag. Inte skuldbeläggande av andra, utan helt enkelt konkret fråga, så här kan vi ordna så att vi får till det här bra. Och sen vi började i det dubbla kärleks, eller gyllene regeln egentligen. Dubbla kärleksbudet kunde jag också ha talat om. Men gyllene regeln måste jag också säga att den är inte bara tillämpbar på exakt de jag har framför mig. Jag måste tänka globalt kring gyllene regeln. Hur kan vi göra störst nytta? Och där tror jag vi behöver få bort de här stigmatiseringarna i samtalet. Att till exempel hjälp på plats. Det kan man ju faktiskt driva utifrån en rasistisk agenda. Det ska vi också vara ärliga med. Och den vill jag på alla sätt ta avstånd från. Men det går också att driva den utifrån en ganska krass och sund realism i hur vi kan göra störst nytta. Och det måste vi också få säga, inte minst som kristna. Mm. Det behövs både när- och fjärrvärme, skulle man kunna säga. Så kan vi kan inte bara värna om de som är här, vi måste värna om de som finns. Mm. Mm. Tack så jättemycket för era kloka tankar. Och vi kommer fortsätta på det här temat, det multikulturella samhället, nästa vecka. Och då har vi Per Brinkemo och Soheila Fors som kommer att tala om klan- och hederskultur. Per Brinkemo har skrivit en bok som heter Mellan klan och stat. Och Soheila Fors är engagerad i kvinnor som är utsatta för hedersvåld. Så välkommen tillbaka till nästa veckas hotspot.